Det gick inte så bra då. Nej. Det gick så där. Ska vi öppna alla lådor då? Jag ska se om man kan formatera om den här datorn nu. Nu ska vi öppna lådor. Så kanske vi blir glada igen. Vi får fylla upp hinken. Kom igen, öppna lådor. Det kan ju vara kul. Kanske får oss en grotto. Ja, Ja, det är lite fel. Livet kan vara bra, han fick en kniv. Ja, men slut. Snälla, kan ingen hämta honom? Ja, han fick en kniv på första öppningen.